Vi löser A nu då. Um, det är R2251 för matte 2C och 511 för matte 2 A. Ja. Ruten ur X är lika med 5. Så om vi tar kvadraten av den, kvadraten av den så tar vi dem varandra. De tar ut varandra så får vi 25. Den är klart! b, har vi x plus 2, roten ur av den, väger två där, är lika med 3. Så om vi tar ut en, ena, kvadraten till båda så har vi x plus 2, de tar, tar ut varandra, så har vi 9. Minus 2 där, minus 2 där, så har vi x är lika med. Vad blir det? Ja, det blir bra. Ska vi ta c så har vi negativ 3 är lika med. Rutan ur. 2x minus 1. Där har vi kvadraten till båda. Till båda. Så har vi 9 är lika med. De tar ut varandra så har vi 2x minus 1. Där har vi med 1. Där vi vi 1 så har vi 10, lika med 2x. Dividerar vi med 2, dividerar vi med 2 så har vi x, eller lika med 5. Men om vi sätter in 3 där i c så har vi negativ 3. Äh, femman menade jag. Är menar jag, eller lika med 2? 5 minus 1, då har vi roten ur 9, eller lika med negativ 3. då det 3 r interment negativ 3. Då hade har er falsk root falsk. Nej. Det är inte root är det. Varför det? Därför att jag trots Vi lärare säger att om man har positiv 9 till exempel, får vi positiv negativ 3 Men den som vi, vi tittar egentligen är egentligen det bara 3. Om vi pratar om vad har den för värde från första början. Därför att vi kan inte, oh, om man, en kanske en motivering är att vi har då är positiv 3 och vi har negativ 3. Men fortfarande svarar inte att det är, det är 5 som är. Den skulle satisfiera bgg2. Alltså antingen negativ 3 och positiv 3 som vi får när vi räknar den här 1. Det är därför att den satisfierar inte ekationen så då har vi falsk rott. Så vi tittar på d. Har vi ruten ur x är där 2 är lika med x. Om vi tar kvadraten av den så har vi x är där 2 är lika med x upphöjt till 2. E, om jag tar minus x där, minus x där så har jag 2 är lika med x upphöjt till 2. Jag kan ta e, minus x Och sen tar jag hälften av den. Jag därar med also hälften. Alltsäven av den andra termen som är minus 1 i kvadrat så gör jag här också. Jag med negativ en halv i kvadraten. Det är lite trång. Så har vi 2, adärar med en fjärdel. El om vi har gjort det rätt så har vi x. Så det här är med en halv i kvadrat. Så har vi, om vi förlänger den med fyra, så har vi nio fjärdedelar. Här har vi x-en minus en halv i parentes i kvadrat. Så om vi tar rutan ur av den, då har vi nio, det här är tre fjärdedelar. är eh, tre halv positiv, negativ så so är minus en halv Så har vi så där adderar jag med en halv där, adderar jag med en halv, så har jag x är lika med en halv plus minus tre halv så att min x1 är lika med. Det är 3, 4 dividerat med 2 är 2. x1 vill -2, det blir negativ 2 dividerat med 2 är negativ 1. Vi skulle testa den när vi har vänsterled är lika med högerled och har vi x är lika med 2. Här har vi ruten ur. 2 plus 2 är lika med 2. Det är väl okej. Okay. X är lika med negativ 1. Ruten ur. negativ 1 plus 2 är lika med negativ 1. Det är väl inte okej. Okay. De är inte lika. Så den här, den här är falsk. Det är bara den som var rot då.